Nooshi, vad kul att vara här med dig idag. Ja, hej. Jättekul att vara här. Ja, vi har ju pratat lite om vår göteborgska. Vi har pratat om hur det är att vara mamma och hur dagarna kan se ut, hur vi startar vår dag. Det kan vara stökigt, helt enkelt. Ja. Och det är lite stökigt inom politiken nu också. Och jag tänkte att vi skulle prata lite idag om några frågor som jag tror våra läsare och lyssnare kan vara intresserade av. Vi har sänkt skatten på bränsle. Jag jobbar ju väldigt mycket med, eller vi jobbar med, när det kommer till kapitalförvaltning, väldigt mycket med hållbara finanser och klimatmålen. Hur går det egentligen i linje med liksom det långsiktiga mål vi har? Att vara fossilfria i större utsträckning? Nej, men att skapa det här fossilfria samhället, tänker vi, det handlar om att verkligen bygga det. Att bygga det här alternativet. Så att du kan köpa en elbil utan att det är en väntetid på över ett år. Precis. Att det finns laddstolpar i närheten av jobbet och lägenheten. Alltså att du känner att du är trygg med att du kan göra den här omställningen. Det tänker vi, det har vi, liksom när vi har tittat på klimatpolitiken, det tycker vi är nummer ett. Att vi måste ju se till att de här sakerna faktiskt finns på plats så att man kan göra den här förflyttningen. Att det här andra livet är ett attraktivt, bra liv som jag vill leva. Och sen ska man förstås i någon mån ha liksom ekonomiska styrmedel så att det sker. Men det kände vi ju under när det blev den här brutala, fruktansvärda invasionen. Att när energipriserna sköt i höjden och det blev prischocken närmast. Så kan vi inte genomföra omställningen. Det är inte en strukturerad bra omställning. Det kommer drabba alldeles för många människor. Många uppgav ju att de sa upp sig till och med. För de hade inte råd att åka till jobbet. Det är inte en omställning. Vi brinner ju för att ha en omställning som är rättvis också. Alla måste så att säga, bidra. Inte bara de med minst pengar. Mm. Vilket är de som drabbas mest skulle jag säga. Om man har väldigt höga liksom, avgifter bara. Mm. Utan det är det här andra vi måste bygga ut. Så du tänker att parallellt med de kortsiktiga lösningarna för att liksom ta bort den ekonomiska konsekvensen här och nu, att ni parallellt med det inom politiken och ditt parti ser de långsiktiga lösningarna till exempel? Ja, alltså jag satt ju ner med Volvo till exempel och pratade om det här med laddstolpar. Ja. Hur gör vi? Och de är ju också sådär att de själva försöker gå ihop med andra företag så att man får den här infrastrukturen för elbilarna till exempel. Men de säger ju också, alltså här skulle regeringen behöva liksom ha ett mer samlat grepp så att vi får laddstolpar i alla liksom, på vägen precis där det behövs. Tittar man på var bidragen och stöden för byggen av laddstolpar går så är det ju mycket kring storstäderna. Det är liksom företagsbilar. Har man en stor stock av det, det är klart, då kan man ändra till elbil. Men om man inte har det ska man själv köpa. Och det knappt finns laddstolpar. Det är mycket svårare. Så att vi vill verkligen se till att alla är med på den här resan och att ingen straffas för att man inte bor i Solna utan bor i Sorsele. Precis. Så det där, det är liksom det här, vi vill ha en jämlik omställning för alla. Så mer offentliga investeringar. Se till att de här sakerna finns. Ja, för laddstolpar blir bara en del. Alltså det är bara en liten, såklart väldigt vardagsnära, ekonomiskt nära. Men vi behöver ju bygga liksom långsiktigt på andra delar också. Verkligen, alltså alla de här, bygga ut järnvägen. Ja. Det är så svårt att göra det som privatperson så att säga. Göra alla de här liksom, infrastruktursatsningarna. Vi har föreslagit väldigt stora stöd för renovering, till exempel av hyresrätter. Rotavdraget har vi ju haft ett tag, men det går faktiskt inte till hyresrätter. Nej. Så där vill vi ha liksom ett särskilt stöd för det och byggande av fler bostäder som är klimatsmarta. Så att mer i strukturerat offentliga stora investeringar så att vi faktiskt bygger det här klimat, fossilfria samhället som vi vill ha. Och sen är ju energifrågan jätteviktig förstås. Mm. Absolut, det har en stor roll. Både du och jag har ju debatterat pensionsfrågorna en del. Ja. Och för de som tittar, pensionerna är ju faktiskt en av de större valfrågorna i år. Berör många, tycker jag, även de som inte är nära pensionen. Mm. Är pensionerna för låga, Nooshi, och behöver vi reformera pensionssystemet? Ja. Ett stort ja för det.
Och anledningen till att det är så många fler än bara de som är nära pension som bryr sig, eller liksom, det är för att jag tror att oron är ganska stor. Alltså det är en stor oro kring vad får jag egentligen för pension? Men det handlar lite om kunskap då. Som sagt, jag jobbar ju som ekonom och jag försöker ju folkbilda och liksom prata kring de här frågorna. Så har vi ju mycket rapporter och många andra som är ute och säger att nej, men pensionerna är tillräckliga och det ser bra ut. Men både du och jag vet att absolut, det gäller en stor grupp kanske av befolkningen. Mm. Men det finns någon som faktiskt inte får goda pensioner. Mm. Så frågan är liksom, hur berättigad är den oron och kan vi eliminera den delvis genom det jag gör och så som du liksom debatterar och lyfter frågan i ditt parti? Jag tror att det är en berättigad oro. Ja. Det är inte bara att man inte liksom förstår själv. Nej. Att den här pensionen du kommer få är väldigt bra. Utan många av oss känner ju pensionärer. Precis. Och ser att när mamma och pappa går i pension, de får inte en bra pension, men de har jobbat väldigt länge. Och ändå blir pensionen ganska låg. Mm. Och särskilt såklart för gruppen som inte får jobba heltid, till exempel i omsorgen. Är det ju fortfarande mycket deltider som erbjuds. Mm. Jag tror att på 90-talet när man skapade pensionssystemet så hade man nog en idé om att arbetsmarknaden skulle se bättre ut än vad den gör idag. Mm. Så vi har inte fått rätt till heltid, alltså vi har inte fått upp lönerna och arbetsvillkoren på det sätt som man kanske förutsåg. Mm. Så nu släpar ändå pensionerna efter. Och det var ju därför vi drev den här frågan i höstas. Ja, och vad innebär frågan? Då krävde vi av... för att Magdalena Andersson skulle bli statsminister. Och det skulle ske på våra mandat. Ja. Och i det sammanhanget krävde ju vi då en förbättrad grundpension. Precis. Det som kallas för garantipension. Ja. Mm. Så då fick vi upp garantipensionen med 1 000 kronor. Ja, och då. Det är för de som har haft låga inkomster. Eller egentligen många som hamnar under en nivå som överkompenseras. Och det som jag tycker tyder på att vi har ett dåligt pensionssystem, det är att så många har garantipension. Så varannan kvinna nästan har ju garantipension. Mm. Om vi tittar på alla de här som fick väldigt stort utrymme och jobbade mycket under pandemin, tänker jag. Kommunalare. En stor majoritet av kvinnliga kommunalare har ju liksom garantipension. Så det här är ju något som berör väldigt många. Och vi ser när vi tittar på nordiska länder och många andra att vår grundpension är väldigt låg. Och det är det som vi ser som anledningen till att också andra inkomstpensionen också blir låg. Ja. För då trycker man inte upp systemet. Så vår idé är ju att vi ska trycka upp hela systemet, högre grundpension. Och sen ska inkomstpensionen höjas. Där har ju vi också då... Ja, för du pratade om detta i ditt första majtal. Precis. För det är också så här, precis som du är inne på. Det finns de grupper, främst kvinnor kanske inom vården. Ofrivilligt deltidsarbete. Många med relativt låga löner. Vi har utlandsfödda som kommer till Sverige ganska sent. Mm. Som har svårt att ta sig ut i arbetslivet. Som har svårt att nå de här nivåerna som man behöver ha och antal åren. Men... att reformera hela pensionssystemet, behöver vi göra det? Alltså behöver alla få en högre pension från den statliga delen? Mm. Och en fråga som jag ofta har lyft när jag har liksom debatterat den här frågan är, varför pratar man inom politiken så lite om de andra delarna? För det är ofta så här att vi pratar om den allmänna pensionen och det är där... de flesta, eller den största delen vi får vår pension ifrån. Mm. Men det är sällan vi pratar om tjänstepensionen eller till och med den privata delen. Alltså den egen makt som vi ändå har i att spara och liksom ta oss an. Sen förstår jag att alla inte har möjlighet. Men varför denna fokus enbart på den allmänna pensionen? Och behöver vi verkligen förändra hela systemet och höja inkomstpensionerna för alla? Är svaret från mig. Mm. Absolut, jag vill ju höra vad du tycker. Men just för det du säger, att vi har ju förstås tjänstepension som är en överenskommelse mellan arbetsmarknadens parter. Precis. Och sen har vi ju privat pensionssparande. Men för oss är ju det viktiga den statliga, därför att de andra beror ju så mycket på vad du har för förhandlingsstyrka och vad du har för möjligheter att spara.
Och där ser vi ju fördelningsmässigt så gynnar ju det framförallt höginkomsttagare i förhållande till vanliga LO-grupper. Så det är just därför vårt fokus faktiskt är, just som du säger, på den statliga pensionen. Så vi inte får så stora skillnader mellan olika grupper. För det är klart att... Men nu när du säger så, så tänker jag också på... Och jag håller med dig. Det är klart att det är där vi får vår största grund för pensioner. Och det är så det ska vara. Men sen i den här debatten har det ju handlat väldigt mycket om... Vi ska ju, våra pensioner ska ju vara kopplade till våra inkomster och arbete. Mm. Och i en av de stora frågorna som har varit inom pensionerna och fortsatt kommer att vara nu fram tills vi når en överenskommelse där, så pratar man om det här med respektavstånd. Alltså att hur höjer vi nivåerna för de som behöver det och för de som har lägst pensioner utan att missgynna och egentligen minska den här viljan till att arbeta och kopplingen mellan pensioner och arbete. Så bara snabbt svar på den frågan. Man upprätthåller inte respektavståndet, tycker vi, genom att bara hålla nere de låga nivåerna. För det leder till att de andra nivåerna också hålls nere. Tvärtom vill vi pressa upp alla. Det är därför vi har föreslagit högre inbetalningar för inkomstpensionen som nästa steg. Precis. Vilket leder till ungefär 2 000–3 000 kronor mer till lärare, civilingenjörer och så vidare till exempel. Så att vi vill lyfta hela systemet. Vårt problem är att det sades när man införde pensionssystemet att ni kommer få 60–70%. Absolut, 60% var... Det var någonstans 65. 60. Av eran någon slags bredare slutlön. Visst. Vårt problem är att vi håller på att gå under... de som går i pension nu redan går ut med 50%. Och när du och jag går i pension så är vi nere under 40 nästan. Precis, och vi behöver jobba längre. Problem. Så vi måste upprätthålla den nivån. Och sen tjänstepension och privat på det. Precis. Så att säga. Och det gör vi via de reformer som du och ditt parti tycker. Ja, höj grundnivån och sen höj hela inkomst. Pensionen för också. Alla. Ja, för alla. Vi har ju pratat om det med, jag pratar ju väldigt mycket om ekonomisk makt, kvinnors egen makt och just varför ekonomisk jämställdhet är viktig i relationer, i debatten och i år och såklart tidigare år pratar vi väldigt mycket om ekonomisk våld, vi pratar om våld i hemmet. Bara två snabba. Hur tänker vi? Vi pratar om att individen har makt att kunna påverka till viss del själv. ISK-debatten har ju varit väldigt, i alla fall, omdiskuterad. Så vi börjar med den delen och sen så vill jag bara ställa frågan kring hur tänker du med ekonomisk jämställdhet? Hur tänker du kring det här med investeringssparkontot som många faktiskt har sitt sparande i? Och många faktiskt har sitt pensionssparande i just med taket, med gränserna och med skatten. Men vi tycker det är en bra sparform för småsparare framför allt. Det som vi har reagerat på är ju att det ska inte bli en plats där man placerar 300 miljoner kronor för att undkomma kapitalbeskattningen för de som har riktigt mycket pengar. Så har inte vi tänkt att det ska fungera. Nej. Så det är därför vi föreslår någon slags tak för kanske de 2-3 procenten som har högst. De allra flesta har ju faktiskt, de har långt ifrån de nivåerna. Men det blir ett problem om det blir en plats att så att säga undkomma kapitalbeskattningen för de stora kapitalägarna. Och det är inte så vi har uppfattat ISKs syfte. Nej, och hur tänker du med ekonomisk jämställdhet? Hur når vi den och vad gör politiken? Vi har varit inne på låga löner för vissa grupper. Vi pratar låga pensioner för kvinnor, ensamstående. Men det är ju också den ekonomiska ojämställdhet vi har låser ju faktiskt också in många i situationer där man kanske inte kan ta sig ut, till exempel våld i hemmet eller andra situationer. Vad gör man inom politiken? Jag tror att det är många kvinnor som kommer att titta här och lyssna på oss och sådär. Verkligen, det är en av de viktigaste frågorna, att kvinnor ska känna att de har det här fuck off-kapitalet. Jag har möjlighet att försörja mig själv och mina barn. Och slippa vara i den här destruktiva relationen. Där är det ju så många saker, skulle jag säga, som behöver förbättras. Arbetsvillkoren för att kunna få heltid. Alltså jobbar du deltid för många kvinnor, det blir rätt lite pengar. Och om det är det enda som erbjuds,
Så det måste vi ändra på. Där föreslår vi faktiskt lagstiftning för det. Ja. Och sen måste ju lönerna höjas i de typiskt kvinnodominerade yrkena. Precis. De är värdediskriminerade, som det heter. Det vill säga, är det många kvinnor i en sektor, så tenderar den att ha lägre löner fastän de har samma utbildning. Absolut. De jobbar precis lika mycket. Utan då säger vi så här, att ta hand om människor är mindre värt än att ta hand om en bil till exempel. Vad gör man vad gör man inom politiken? Vilka beslut tar man och hur driver man de här frågorna? Jag skulle säga att vi behöver skjuta till mer pengar till liksom, den offentliga verksamheten. Mm. Ja. Där jobbar väldigt många kvinnor. Det är vården, skolan och omsorgen. Precis. Så det är egentligen grunden, skulle jag säga. Mer resurser dit, ja, så att de kan få höjda löner. Sen handlar det om pensioner. Ägande. Ja, visst. Det var min föregångare Jonas Sjöstedt som hade träffat en kvinna som sa, min man behandlar inte mig bra, men jag har så låg pension. Jag kan inte göra något åt det. Så det handlar också om våra försäkringssystem, skulle jag säga. Sjukförsäkring, pensioner. Det är framförallt kvinnor som har låga pensioner och det är framförallt kvinnor som har låg sjukförsäkring och låg sjukersättning. Och det har ju vi också haft som en viktig fråga för oss, att höja nivåerna i dessa för att kunna då försörja sig själv. Den ekonomiska möjligheten. Men det är klart, i praktiken handlar det också om bostadssituationen. Hittar jag ett boende? Det där är ju liksom, har man ju, gud, alltså jag har ju en egen syster som, ja men hon flyttade ifrån Stockholm faktiskt till slut. Lämnade sin utbildning. För att hon fick inte tag på en bostad. Tänk då när man är i ett akut läge och verkligen vill flytta. Det där är en så begränsande faktor. Vi måste få till en bostadspolitik som är ordentlig. Som funkar. Superintressant. Och många delar som man har velat fördjupa sig i. Jag vet också att politiker gärna inte vill bara svara på korta ja och nej-frågor. Och det gör ju egentligen inte jag heller som ekonom. Men jag tänkte ändå att du får göra det idag. Mm. Så jag tar tre snabba här nu, Nooshi. Ja. Vinster i välfärd och skola. Nej. Delad föräldraförsäkring. Ja. Kvotering i bolagsstyrelser. Ja. Ja. Bra. Tack för att jag fick komma och träffa dig idag. Tack själv.